Quattro Select, promo, syntolkat, soluppgång över en stilla insjö. Rent vatten, källan till allt liv. Krälande grodor. En naturlig balans, själva basen för vårt välbefinnande. Och rent och fräscht där vi bor. En skog med höga raka trädstammar. Vår miljö är ingen självklarhet. Att lämna efter oss något som är bättre eller åtminstone lika bra som vi fått ärva kräver arbete och sunt förnuft. Hage med betande får. Det arbetet måste börja nu och det måste vara enkelt. En villagata med tiotalet hus. En av ytterdörrarna öppnas. Elin och sonen Noel går ut med soporna. Elin bär soporna i ett fyrkantigt plastkärl. Hon lyfter på locket till familjens två utomhuskärl. Båda dessa innehåller flera olika fack. Kärnan i det miljövänliga systemet Quattro Select från PVS är själva sorteringen. Och med den, de kärl som används, soptunnorna helt enkelt. Vi låter den viktigaste sorteringen ske vid källan, i hushållen. Då blir det bäst sorterat och minst restavfall i slutet av systemet. För att det ska fungera måste det vara enkelt. Och med tre behållare inomhus blir det enkelt. En behållare för matavfall, en för förpackningar och tidningar och ytterligare en för restavfall. Resterande sortering sköts utomhus vid flerfackskärlen. Kärlen är delade i fyra fack och med två kärl får man totalt åtta olika fack att sortera sitt material i. Fackens inbördes storlek kan varieras för att anpassas efter kommunens med dess invånares behov. Utöver de åtta fack som kärlen medger finns möjlighet att hänga på ytterligare behållare för batterier, elavfall och ljuskällor. Hängs på utsidan. Totalt ger det 11 fack, eller som vi säger, fraktioner. Quattro Select-systemet ger 98% rena fraktioner. Det vill säga materialet är väldigt återvinningsbart utan ytterligare sortering och det är bra för miljön. Kärlen vi ställer ut är dessutom till största delen tillverkad av återvunnen plast från gamla, uttjänta kärl. Det är också bra för miljön. Målet är såklart att minska mängden restavfall och återvinna maximalt, men också att öka servicen för användarna. Är det enkelt och bekvämt att sortera avfall så gör man det också. Elin berättar. Förr så sorterade vi förpackningarna inomhus i olika kärl. Och sen fick vi lasta in det i bilen och köra iväg. Och nu så kan vi bara ta det direkt och gå ut och sortera det här ute istället. Vilket gör att vi får mycket mer yta inomhus och vi slipper stå inne och lukta och sådär. Sen är det väldigt roligt att barnen kan vara med och sortera. Det blir enkelt för dem att förstå varför man ska göra det. Noel. Tidningspapper och ofärgat glas. Han kikar under locket. Matrester. Alltså det blir någonting av skräpet. Av glas. Det kan bli, säger Alvans kanske, det kan bli. Men vad kan det bli? Varför är det bra för miljön att sortera? För det kan växa mer träd och mer tallkotte. Noel härmar en ekorre som gnager på en kotte. Och ekorrar äter tallkotte. Finns det andra än ekorren som blir glada? Det finns ju nästan 30 olika slags djur. Noel rycker på axlarna. Hur ska han kunna veta? Det mullrar från en sopbil. För att den sortering som hushållen står för inte ska vara bortkastad gäller att hålla isär det sorterade avfallet hela vägen till återvinningen. Här kommer insamlingsfordonet in i bilden. De är anpassade för Quattro Select och påbyggnaden som MTM har utvecklat kan byggas på olika sorters chassi. Idag kan man välja mellan olika storlekar på bilar, allt efter förutsättningar för insamlingen. En renhållningsarbetare kliver ut ur förarhytten och går runt till bilens baksida för att tömma de kärl som står placerade ut med gatan. Systemet innebär inga manuella lyft för hämtningspersonalen och övrig trafik hindras inte eftersom kärlen töms bakom fordonet. Kärlets fyra fraktioner töms i ett och samma arbetsmoment. En tömningscykel startas med en knapptryckning. Insatsliften lyfter upp insatsen och sätter tillbaka den automatiskt i kärlet. En man i rutig skjorta sitter på ett kontor och arbetar vid en dator. Jag heter Pierre Bolvedere, avdelningschef för återvinning och avfall i Mölndal.
När Mölndals stad börjar fundera på att inskaffa ett nytt insamlingssystem för avfallshanteringen i kommunen så gjorde man flera större undersökningar och tittade på olika system. Och för att skapa så bra service för våra kunder som möjligt och komma så långt i våra miljöambitioner som möjligt så valdes Quattro Select. Det som våra kunder har sagt är att de har fått en lättare hantering. Och vad vi ser är också det att nu har kunderna blivit mycket bättre på att sortera. Så nu har vi mycket mindre fel material i det brännbara. Och matfallet blir väldigt bra och de andra funktionerna blir väldigt rena. Vilket vi tror kommer att göra att våra intäkter kan öka på de materialen i framtiden också. Fanns det några farhågor? Hur ska vi klara framkomligheten med våra nya fordon? Och kunderna som sa att hur ska vi få plats med två större kärl på våra tomter? Fordonen har en bra framkomlighet och våra chaufförer eller renhållningsarbetare är väldigt nöjda med den nya arbetsmiljön de har fått. Och våra kunder har via dialog med oss och själva goda idéer hittat bra placeringar och vi har inga problem med de nya större kärlen. Jag som avdelningschef känner att det är väldigt bra och skönt att få vara med att införa ett nytt system som gör det enklare för våra kunder och som skapar en bra miljönytta för framtiden. Pierre Bolvede lämnar kontoret. Skymningen har sänkt sig över Villagatan. Med Quattro Select finns verktygen vi behöver för att kunna påbörja det så viktiga miljöarbetet nu. Den stilla insjön badar i månljus. PWS, NTM, en Swedish Motion-produktion, swedishmotion.se, syntolkning, Iris Media.